Tänk om jag hade en jättestor och bajskorv. Tänk vad barnen skulle lukta in. Ger du mig handen? Janna också åka. Det är is. Vad är det för någonting, Allan? Är det fiskar? De pratar. Vad gör de? De pratar. Pratar de? Ja. Vad är det, Janne? Vi vill gå och kolla på fiskarna. Oj! Ja, vi får väl få lite bilder av vad de... Det är ormarna. Ligger där.
Ja. Ser du? Titta. Det är roligt. En rolig fisk. Ja. Kommer den stora igen?